Klart. Ett. Två. Kör. David är iväg i kvällens fjärde lopp. Snabbast utgått till ledningen nummer två, Sags Chip. Samtidigt noterar vilka lopp för favoriten nummer tre, Alfa, det är Fandel. Det är två Sags Chip som har tagit hand om ledningen. Har någon ledning ner till nummer ett, Piccadilly Carjan. Tredje har vi sen nummer sex, Navy Face. Därefter har vi nummer fem, Unique Starline. I ledningen har vi nummer två, Sags Chip. Följs närmast av nummer ett, Piccadilly Carjan. Första 500 har vi öppnat på en 22,4. Tredje och första häst i andra spår har vi nummer sex, Navy Face. I dennes rygg nummer fem, Unique Starline. Därefter har vi nummer fyra, Graceman. Som på sin insida har nummer sju, Kipling Face. Därefter har vi nummer åtta, Neville Bork. Utvändigt om denna nummer 9, Jupiter Rodney. Därefter har vi nummer 11, Rex O'Malley, och nummer 10, Enzo Nova. Då är det nummer 6, Navy Face, med fram och känner på ledaren. Övertar också nu ledningen, samtidigt som en passerat 1001 på 1,18,0. Nummer 6, Navy Face, längden ner till nummer 2, Sags Chip. Vändigt om denna nummer 5, Unique Starline. Tredje häst på innerspår har vi nummer 1, Piccadilly Carjan. Det är nummer 6, Navy Face, men det är Sjöman som leder. Vi är på väg upp mot 1500 meter. Det så passeras på en 16,8. Som andra har vi fortsatt fem, Unique Starline. Tredje häst, nummer fyra, Graceman. Därefter två Sags Chip som utvändigt om den har nummer sju, Kipling Face. Med där bak nummer nio, Jupiter Rodney. Dennis rygg, nummer elva, Rex O'Malley. Följer därefter gör också favoriten som åter efter galopp, nummer tre, Alfa de Fandel. Vi är på väg ut på sista bort i långsidan, nummer sex, Navy Face är det som leder. Har en någon längre ner till nummer 4, Graceman. 2000 meter, en 16,0. Sedan har vi luckan ner till nummer 7, Kipling Face. Därefter har vi nummer 9, Jupiter Rodney, och nummer 3, Alfa de Fandel. Vi är på väg in i sista svängen, leder jag fortsatt 6, Navy Face. Jagas nu närmast av 4, Graceman. Nummer 6, Navy Face är det som leder utvändigt nu. Nummer 4, Graceman. Med där bak också kommer nummer 9, Jupiter Rodney. Men det är fortsatt 6, Navy Face. Då kommer nummer 4, Graceman utvändigt. Det är nummer 4, Graceman, som kopplar greppet. Det kommer att sluta med seger. Peter Edberg, nummer 4, Graceman. Femte avdelningen i Östarps gästgivare går samma tökupp till Graceman. Här står Peter Edberg, grattis. Tack ska du ha. Vad säger du om din häst idag? Det blev ett väldigt konstigt lopp, för att jag uppfattade att min häst, han var trött redan efter första sväng, och sen jag jagade han. Trött efter första sväng? Jag jagade han nästan hela vägen, jag hade han inte på betet någon gång, kan jag säga. Nej, men det ser det gick ändå. Ja, han visade bra inställning idag. Var han detta, tror du, att han var sån? Jag vet inte, han har faktiskt aldrig varit så här tidigare. Jag har ingen aning. Sådana ska vara kanske för att han ska vinna. Ja, han har inte vunnit ihjäl sig. Så, att... så du kände inte någon vinstchans någon gång i loppet egentligen då? Nej, faktiskt inte. Så det... Jag behövde få upp förhoppningen då, 100 kvar. Men jag tyckte de kom rätt fort då i sista sväng. Och så... Men sen den sista biten så liksom, det hände inte så mycket. De kom inte så mycket närmare. Grattis. Tack så bra. Peter Edberg, tränar och kör Graceman till seger i den här delen av Östarp gästgivargårds amatörcup.